Jag vaknade av att jag skedar med babynästet. För då tänker jag att hon kommer känna min energi och min doft när vi lägger ner henne där, som kommer liksom hemifrån. Så det känns mys faktiskt. Nu sätter vi igång den här dagen. Alltså frukosten, den har blivit så viktig under graviditeten. Förut åt jag inte ens frukost. Men jag äter de här mackorna, ägget, chili mayo på mackorna. Sen så den här gröna smoothien som jag har berättat för er om. Som jag tror har gjort att inte jag har behövt ta några järntabletter. Ja. Och sen dricker jag extremt svagt kaffe i den där koppen sen. Med massa mjölk. Havremjölk. Älsklingar. 2 dagar kvar till BF. Hur sjukt. Vi är nästan i mål. Vecka 40. Tyngre än vecka 39 ska jag berätta för er. Ni ska få se magen. Jag har inte ens orkat klä på mig. Men så här ser magen ut. Ska vi bara trassla ut oss lite. Tada! Alltså bristningarna varken sämre eller bättre. Men jag har lärt mig om bristningar att De är inte på grund av hur mycket man växer. De är på grund av hormoner och sånt. Jag vet inte om det stämmer. Det var någon som skrev det till mig. Men kanske. Som sagt, 2 dagar kvar till BF. Och jag vill ju att hon ska komma idag kväll helst. För att idag är fullmåne. Och då tänker jag att fullmånen ska hjälpa mig att driva ut vätskor och barn ur min kropp. Men jag vet inte om det kommer bli så. Av flera anledningar. För att jag måste ärligt talat säga att jag är lite arg på Filip just nu. Inte för att han inte är helt underbar. Det såg ni kanske i förra avsnittet där vi hade en Q&A med honom. Att han är ju så god. Men nu har han jobbat väldigt mycket. I söndags jobbade han till klockan 11 på kvällen. Så den söndagen där jag tänkte att vi skulle få vara tillsammans var vi inte det. Och nu jobbar han som en galning. För han säger, gud, jag måste jobba innan baby kommer. Så att jag har liksom lämnat över allting. Och jag är typ så här. Nej, alltså jag skrev ett argt sms idag till honom. För att han dragit till jobbet. Och jag skrev bara så här. Nu behöver jag uppmärksamhet. Kärlek, närhet. Och jag behöver faktiskt få ligga. För att jag tror att om man ligger. Så blir det som en naturlig hinsvepning. Och jag skrev till honom, jag bara, jag är plågad nu. Alltså det är jobbigt för mig att bära den här tyngden. Nätterna när jag inte kan sova. Vi måste verkligen fokusera nu för att ge mig de bästa förutsättningarna för att föda vårt barn. Jag tycker inte hans jobb kan vara prio. Förlåt Filips jobb. Men nej. Och det har jag verkligen fått honom att förstå nu. Så ikväll så ska vi mysa och ligga. Och bara ta det lugnt. Och jag orkar inte höra hans knappande vid datorn. Ah, jättearg. Men som sagt, jag är inte alltid så här trött. Även om det är jobbigt att vara gravid i vecka 40. Igår var jag till exempel piffig på event i stan. Träffade influencers. Hade skitkul. Och bara var helt i gasen. Och det var så kul. Och jag träffade bland annat Nadja från vecka för vecka. Här min kollega. Och hon är så gullig. Hon har ju så här... Hon ska få trillingar, det är så sjukt. Och hon, jag vet inte, jag tror inte jag kan höra med hennes dialekt. Hon är från Borlänge, så hon pratar ju, nej, hur pratar man i Borlänge? Hon pratar typ så här. Och hon bara, alltså Nathalie, du är annorlunda i verkligheten mot hur du är på YouTube. Och jag bara, va? Är jag? Och hon var, ja, hon bara, du är så hype. Jag trodde du skulle vara så hype, men nu är chill. Och jag var, ja, jag är chill. Men jag inser att det är svårt att vara chill framför er. Nej, men inte framför er, men framför kameran. Och det är ett stativ och det känns lite mer seriöst. Och jag har en lampa där bakom. För jag tror att det blir liksom lite så här. Kanske som att jag har mer roll här på YouTube. Mer chill på Instagram. För då är jag typ såhär, god morgon. Men då vet man också att det försvinner efter 24 timmar. Här så får ni ligga kvar år efter år. Så man bara, ska jag sminka mig? Hur ska jag vara? Men jag tänkte att jag ska vara mer chill det här avsnittet i alla fall. Hoppas ni märker det. Hoppas ni också bara lugnar er. För jag tänker att det kanske är fler i vecka 40 som kollar på det här. Så nu ska vi bara vara lugna ihop alltså. Annars då. Känningarna vecka 40. Det är ju att jag på natten. Det är som att jag känner allting på natten. Om ni tänker att benen går så här och fiffi här. Då har jag ont på
de här två sidobenen. Jag vet inte, det känns som att jag har ridit en häst. Alltså jag har typ bara ridit 2-3 gånger. Men då kom jag ihåg att jag också hade ont för att jag hade särat på benen för mycket och för länge och hoppat runt. Och det är typ den känslan jag har. Plus att jag har känslan när jag ska gå upp och kissa. Så är det som att när jag rör mig får jag kramp. Och det känns typ som att jag har en prutt i mig som är väldigt långt ner som vill ut. Typ sen när man kan känna i tarmen, ni vet, att man bara, whoop, nu är det en ballong där inne som måste liksom färdas ut. Så känns det nästan som där nere, att man bara, alltså vad är det som gör så ont? Jag är hungrig hela tiden. Alltså i natt så åt jag kanske 5 riskakor och 3 mackor. Riskakorna var med smör och mackorna toast. Det var toast med smör, ost och senap. Alltså det är liksom never ending story. Bara äta, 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 äta vill man göra nu. Dagens tips från coachen. Så att någon så här, är ni förlovade, gifta eller har en ring som ni älskar som ni alltid har på er? Ta bort den när ni blir gravida. Innan ni svullnar upp och inte får av den. För nu är jag faktiskt fast med min förlovningsring. Och jag, alltså vi har slitit så hårt att vi har gjort ett, alltså jag har fått skavsår. Men det går inte. Den här brukar sitta liksom helt perfekt. Men nu är jag för svullen. Så jag får liksom inte av den. Jag vet inte ens vad vi ska göra. Alltså den är ändå fett dyr. Och då är jag ändå glad att den är som man säger halvallians. Det är inte diamanter runt om hela, utan det är bara diamanter här framme. Men hur ska det gå med ringen? Tänk om jag svullnar upp ännu mer när jag föder. Tänk om den måste knipsas upp. Åh, jag har liksom inte vågat berätta för er. Det har varit så här i flera veckor. Men nu måste jag göra någonting åt saken eftersom det är BF som tålar. Hjälp! Har ni några tips om hur man får bort ringar? Langa. Och har ni någon info om man får föda med ring eller utan, eller om det går bra, så snälla berätta för mig. I need to know. Hör och häpna sötnosar. BB-väskan är packad. Det är en special edition IKEA. Så jäkla svenskt, va? Men jag tycker om, jag har alltid älskat att packa IKEA-väskor. Och jag känner mig alltid som Little Jinder när jag gör det. Och Filip tycker alltså, nej, vi kan inte packa en IKEA-väska. Men jag tycker att det går alldeles utmärkt. Och jag tänkte visa er vad jag har med mig. Eller vad jag ska ta med mig till BF när det är dags, okej? Okay? Jag älskar tygpåsar också. Vi börjar med den här tygpåsen. Där det är mina kläder. Trosor. Amnings-BH. Jag tror faktiskt att jag kommer köra sån här BH och bara dra ner. Jag har min älskade pyjamas som är liksom som man kan öppna upp. Det är som en stor skjorta, så jag tänker att bebis kan vara där inne. Jag har mjukisbyxor, jag har flera linnen. Och jag tänkte ha typ en hoodie eller någonting som man bara kan ha över så att barnet kan ligga nära mig. Jag tror jag mest kommer ha sjukhuskläder om det går. För jag tycker det är ganska, det funkar ju bra. Sen har vi lilla tekniklådan. Tada! Här inne är det högtalare, mobilladdare, förlängningsladd, kameraladdare och sånt som vi kommer behöva. Det är jätteviktigt för mig, det här med teknik. Och ni kommer ligga där, alltså den här kameran kommer ligga där. Även en förlängning av teknik. Stativ. Det här stativet har jag hittat på... Det här stativet har jag hittat på soprummet. Eller på sån gratis bortskänkesloppis. Så det är mitt extra stativ, jag brukar ha det på båten. Och nu så tänkte jag ta med det till sjukan. Ifall vi vill göra typ en timelapse eller om inte någon kan fota eller filma, så kan man alltid ställa upp det med den här. Och det tycker jag är bra. Väldigt viktigt för en kvinna, necessären. Så att någon så här har jag bara organisk hudvård. En foundation, en pincett, ögonfransböjare. Och sen så fick jag tuttkräm också från min kompis Marie. Så den ligger också här. Det är inte mycket alls. Men jag tänker att om jag ser jättesliten ut och behöver ta en bild där jag ser lite ful ut, så kan väl man åtminstone ha lite foundation under ögonen. Men jag vill inte heller ta en sån där bild där jag ser ut så här. Alltså ni vet att jag har sminkat mig för att ta första bilden med bebis. Det är inte min stil. Jag förstår, det är många som gör det. Jag har sett er. Men jag tycker, det är inte jag. Okej? Okay? I want it more natural. Det jag har kvar att fixa är att jag måste köpa, jag vill köpa faktiskt en mjukisdress att ta på mig efteråt.
Och jag vill tänka på vad jag ska ha för outfit när jag föder lite grann. Jag vet i alla fall att jag vill ha det här smycket på mig. För att det köpte vi på vår bröllopsresa. Och sen en till grej. Ja, om ni såg när jag pratade om veckan, då hade jag ju den här morgonrocken på mig. Och den här morgonrocken är... Jag älskar den här morgonrocken. Jag fick den för kanske 10 år sedan. Eller inte 10 år sedan, men i alla fall 5 år sedan. Och den har hållit så otroligt bra. Jag har rest med den i alla år, så den har varit liksom runt hela jorden. Jag har glömt den på ett Airbnb i Florida nära Everglades. Och jag har fått min svägerska att åka och hämta den åt mig. Alltså i Everglades, förstår ni? Där det bara är krokodiler och sumpmark. Där det är jättelångt för alla. Hon åkte och hämtade den åt mig. För att jag ville ha hem den. Och jag är så tacksam, så den här ska med. Självklart. Badtofflor till pappa och mamma. Jag har ju varit mycket på sjukhus när jag var cancersjuk. Och jag tycker att badtofflor är jättebra att ha, för att man vill inte duscha. Man vill inte nudda marken, för att man vet inte vad som har hänt. Det kan ha varit blod. Folk har liksom kanske en vårta på tån, och man vill inte att den ska hamna på. Jag vill inte ha någon fotvårta. Så jag är alltid skyddad med badtofflor. Jag tycker det är bra. Och sen så kanske jag skulle vilja ha ett par mysiga tofflor också. Så lite fluffiga, varma. Och sen den här. Jag har hört att den här är ett måste. Eftersom lustgas är någonting jag vet att jag vill ha. Då kan man bli lite frasig om läpparna. Och då har jag försvarets hudsalva. Den är liksom naturlig och bra. Och jag ska bara Sen har jag 2 små påsar till. Maxpåsen. Jag har 2 liter kokosnätsvatten. Jag vill bara att den här ska vara kyld. Undrar om de har kylskåp på sjukan. Olika bars, godis. Och det viktigaste godiset. Det är jättejobbigt att ha den här hemma. Alltså jag är så suktad hela tiden. Det här är verkligen ett prov för mig. Den här. Jordgubblakris. Är så svag för kombinationen röda godisar och salta godisar. Det är det bästa jag vet. Så den här ska jag mumsa på. Sen har jag också lite choklad. Men jag tänker att eftersom jag vill föda ett varmt badkar. Alltså jag vill inte sitta och kladda med den här. Jag kommer faktiskt satsa mer på godis. Men hallå. Har jag inte några grejer till bebisen? Jo, det har jag ju såklart. Och här. En lilla baby. Baby, baby. Lilla baby. Gud, jag orkar inte, jag är så trött. Lilla babypåsen. Jag vet inte, man kanske får blommor. Man kanske får blöjor där. Men jag har ju med mig Libro Touch One. Det här är prematur. De har jag faktiskt fått av en kompis. Men ja. Och sen. Hallå. Hej, det är jag som är Maika. Alltså gose. Gose unge ska åka hem i den här. Det ska bli så mysigt. Och sen har jag med mig Dora. 2 filtar från Gigamaya. Grå på utsidan och rosa randig på insidan. Men alltså den finaste filten har jag beställt. Och jag tänker att nu kommer instamorsan fram, va. The background for the first picture of my child. Ta-da! Alltså jag tycker den är så fin, jag blir tokig. Men det är i alla fall ett jättefint tryck. Det kostar 500 spänn. Tycker jag var jävligt mycket. Men jag tvingade Filip att betala. Och sen har vi med oss lite olika kläder. Allting är bäggat. Men jag tycker den här är så gosig. Kolla. Det här är storlek. Vi har både 56 och 56. Jag vet faktiskt inte vad vi har. Vi packade bara ner lite olika grejer. Men vi tänker att bebisen kanske är naken mest. Det här kändes viktigt. En liten mössa till huvudet. Så att den är varm. Och en till mössa. Och lite strumpor. Men jag tror inte vi kommer ha så mycket kläder på den. Jag tror vi bara vill vara nära den. Jag har packat fel. Jag vet inte, vi försökte packa i alla fall. Strumpor. Ja, men ni ser ju. Jag vet inte vad jag ska packa. Jag vet inte hur man gör med bebisar. Men jag menar, nu har vi i alla fall lite grejer här.
Och det kan väl inte bli så himla fel. Det viktigaste är att den har filt, för det kan man alltid vira in bebisen i. Blöjor och en overall. Och sen så ska vi självklart ta med babyskyddet också, som vi har. Det som jag har kvar att fixa, det står på min to-do-list. Och det är ju att jag vill köpa lite mer myskläder till mig själv, så jag kan glida runt och känna mig bekväm i kläder. Och sen så vill jag köpa såna här, ni vet, de här bindorna som man har här ifall det läcker. Och sen känner jag mig typ klar. Säg till om jag har glömt någonting, älsklingar. Eller om du tycker att någonting var onödigt. Hjälp mig. Ni vet nog bättre än jag. Ja men hallå, du har kollat hela mitt avsnitt. Det betyder att du är bäst i hela världen. Så det viktigaste du kan göra nu, det är att pussa dig själv från mig. Prenumerera på kanalen. Följ mig på Instagram där jag försöker bli influencer. Och fan, ta hand om dig själv. Glöm inte bort att du är värdefull. Vi ses kanske nästa vecka. Eller så ses vi om ett tag när jag känner mig redo och har en liten bebis i famnen. Den som leder.